38 ku tipu. Les eko hunar na sarvi odar. 0,8 adara man 0,02 ay 0,08 ay iska sada. So 0,08 adara man 0,02x hindi ka ma 0,8x so tara man 0,08 dan har e mindre dan har pada dan sa iska sutra hera boda led 0,02x 0,02x. Då har vi den här är 0 nu, så har vi 0,01 är lika med 0,8x. Nej, 0,08x. 0,8 är 0,1. 10 där. Då har vi subtrahera med 0,02. Då har vi 10 där, 8. Så har vi 0, 0,08. Okej? X, subtrahera med 0,01. Addera vi båda led med 0,01. 0,01. Så den här blir 0. Så har vi 0,08x. Lika med 0,02. Dividerar vi båda med 0,08. 0,08. Så har vi, förkortar vi den. Eller förlänger vi, kanske först, kanske det är lättare för er att se. Så har jag, placerar med 100 där. Placerar med 100. Så har jag 2 åttondelar. Eller x är lika med en fjärdedel eller 0,25. Så ska jag sätta bort den här bara. Så ska ta b. Vi ska ta b. Ser b. 5 multiplicerar med 10 upphöjt till 4x är lika med 4,5 multiplicerar med 10 upphöjt till 4 adderat med 5000 x. Den här är 5 gånger 10000. Det så det här är 5 10000 x och det här är 4500, nej 45000. Så 45000 adderat med 5000. Så vi subtraherar båda led med 5000 x, därför det minst 5000 x, så har vi, den här är 0, så har vi 45000 x är lika med 45000. Dividerar vi båda led med 45000. Så den här är 1, den här är 1, så har vi x är lika med